Då är vi fram där, man. Ja, gjorde det. Kör vi grabbar! Ta du på Det är när de bara står i vägen. Ja. Missa halva matchen. Det ser bara ryggen ut. Stå, gå på det! Yes! Jag vet inte fan om det där kommer med, alltså. Oh, Kenneth. Ja, det är lugnt. Hela vägen här, Fred! Alex! Håll där! Håll upp ytan! Jonas, håll upp! Jonas! Ja, bra. Reda Alex! Alex! Ta fram upp Alex! Kan du gå? Alex! Åh, nu syns det ingenting här. Skötar den. Ställer han där framför klubben. Eller framför klubben. Ja, nu med den avblåsande. Åh, shit! Gå runt och filma. Ska du ställa den här istället? Låt oss!
Thank you.
nu. Jag tror jag missar för en mål. Va? Jag tror jag filmade in i väggen då. Jag blev så exalterad så jag drog iväg kameran. Tacka lite grönare!
Thank you.
Bollen Hamse. Hamza, kom då! Thank you.
Sebbe. Jonas. Tålamod killar, tålamod. Thank you.
dopo stiamo armi. Amen, tutta legge. Thank you.
Okay.